God kväll allihopa och hjärtligt välkomna till Sneezing with your eyes open challenge number 2. Vi har gjort det här en gång tidigare och som man såg på videon när vi har kollat på dem i efterhand så... Jag tror du hade ögonen öppna, men inte jag. Och för er som inte har sett när vi gjorde det första gången så kan ni ju klicka här. För er som tittar på det här för första gången nu så river man av ena hörnet, rullar ihop en servett eller någonting sånt där. Precis, så där ja. Rak och fin. Sen gäller det att sticka upp den långt upp i näsan, längst upp i näsgången. Där uppe har man en liten punkt så att om man pillar lite med de här servetterna där uppe så nyser man till slut. Målet är alltså att försöka nysa med ögonen öppna. Lina har gjort det en gång. Fast jag blundade typ i början så här. Ja. Och sen... Fast jag vet. Vi får göra ett nya försök helt enkelt. Ja. Jag får hålla för andra näsborren. Jag vet inte. Det började redan. Ja. Okej. Jag har lite extra här ifrån. Gud. Jag vill inte. Jag kan bara få inte se dig i näsan. Varför gråter du så mycket? Jag vet inte, gör inte du det? Nej, nästan. Jag hörde bara titta på dig. Ja, shit. Tårarna bara rinner på mig. Jag blir helt gråtfärdig, ja. Gud. Nu gråter jag också. Hade du ögonen öppna? Nej. Jag gråter bara. Jag gråter jättemycket. Det går inte. Nej, fan! Jag försöker ju verkligen, ja. Jag bara gråter, det går inte. Jag ska prova andra näsborren. Det går inte. Jag ger fan upp alltså. Ni får gärna göra ett försök ni själva också. Det tar lite på kraften här faktiskt. Och du gråter som en bebis du. Jag gör med. Tack för den här gången i alla fall. Hej då. Hej allihopa. Hoppas ni hade lika trevligt att titta på det här klippet som jag och Lina hade att spela in det. Om ni gjorde det, tryck tumme upp. Och om ni vill se mer av oss, tryck på den här röda subscribe-knappen som är här nere. Och kan ni inte vänta tills vi laddar upp någonting mer så är det bara att trycka på det här klippet så får ni se ett gammalt klipp som vi redan spelat in. På Game of Thrones också. Ja. Jag har ju aldrig sett det. Och nu ligger vi här, 4 veckor senare. Du har ju för sig inte haft semester. Nej. Du har jobbat titt som tätt. Och nu ligger vi här 4 veckor senare och jag